Första avsnittet på statistikkapitlet handlar om medelvärde, median och typvärde. Och det är ju lite repetition från matte 1, men ändå grundläggande för det vi ska göra nu på matte 2 också. Så vi tar lite tid på det. Först och främst medelvärde. Medelvärde, där finns det en formel som ser ut, kan se ut ungefär så här. Att M, medelvärdet, får man genom att man plussar ihop alla tal som man har. Observationer kallas det väl rent matematiskt där. Man plussar på alla observationer, alla resultat man har och delar ju hur många resultat det var. Så vi kollar på några exempel här. Till exempel så är det någon som mäter utomhustemperaturen på morgonen under en vecka. Resultaten blev de här, att det blev 4 grader en dag, 2 grader och så vidare. Och så ska vi beräkna medeltemperaturen. Det vill säga, vi ska då plussa ihop alla de här. Vi tar 4 plus 2 plus minus 1 plus minus 2, 1, 3 och 5. Och så ska vi dela det i hur många det var. Vi har alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Och det här kan man ju räkna i huvudet eller man kan slå det. Om vi bara räknar i huvudet hur mycket vi har här, så har vi 4 plus 2 är 6, så är det 5, det är 3, 4, 7 och 12. Vi har alltså 12 delat i 7. Och då får vi inte det till något exakt, så vi behöver slå det på en räknare. Vi får ungefär 1,7. Man kan ju göra det här på YogiBra också. Det finns ju en funktion där som ser ut så här, att vi skriver medel. Det finns både medelvärde och medel, det är samma sak. Och då tar vi lista med rådata och så skriver vi in alla som vi hade här. Då var det. Fyra, två, minus ett. Vi skriver bara 4,2, minus 1. Minus 2, 1, 3, 5. Och då räknar han ut det. Nu måste jag ha slarvat någonting där uppe, eftersom jag inte fick exakt samma beräkning. 6, 5, 3, 4, 12. Ja. Eller så skrev jag någonting fel här. Nej, det blev ju samma. Så. 1,7 ungefär. Så det finns en funktion i YogiBra också för det där. Men här tror jag ni kommer ihåg med medelvärde. Vi kollar vidare ett exempel till som är lite lurigare. Då har vi ett diagram, ett stolpdiagram som visar antalet mål som en klubb gjorde på de 20 matcher som de spelar i en innebandyserie. Vi ska beräkna medelvärdet av antal mål per match. Nu är det lite lurigare för vi har ju inte alla siffror utskrivna, men det här betyder att en match där gjorde de 0 mål. Så då skulle jag kunna skriva en nolla här. Vilken fin nolla. Om jag ska skriva upp alla värden alltså. Och 4 matcher där gjorde de 2 mål, då skulle jag skriva 2, 2, 2 och 2. Och sen är det 3 stycken treor. Och så är det en 4. Och så är det 5 femmor. Tre stycken sexor. Och 7or. Och en 8. Så det där är alla talen. Det här blir ju struligt om man skulle plussa ihop alla de här. Det finns ju ett lättare sätt och det är så här 0,
1 gånger 0, det vill säga en gång gjorde man 0 mål, plus 4 gånger 2, plus 3 gånger 3, 1 gånger 4, 5 gånger 5, 3 gånger 6, 2 gånger 7 och 1 gånger 8. Vilken som är lättast och svårast är ju smaksak. Och efter det där så ska vi dela hur många matcher det var. Det var 20 matcher. Så nu gör man ju som man vill. För det här behöver vi ju räkna oavsett. Sen då skriver man in medel och så skriver man in avatar. Eller så räknar man det för hand. Så jag kan ju skriva medel. Och skriva in alla siffror. Nu gör jag inte det den här gången. Utan jag skriver det som vi hade räknat. 1 gånger 0 och 4 gånger 2. Nu sätter jag en parentes här. Jaha. Det var ju dumt. Det är lite räknande med det här. 3, 6, 2, 7, 8. Och så skulle det vara delat i 20. Nu vill den ju inte räkna det där såklart. Man ska inte hoppa. Och så dela till 20. Nej. Snart så. Jag kommer 3. Det vill säga ungefär 4,3 mål per match. Och ska vi kolla på staplarna här så borde det ligga ungefär där. Ja, alternativet är ju att skriva in medel och skriva in alla tal. Median. Median är ju alltså när man ställer upp en datamängd, ett antal siffror, värden i storleksordning och sen tar den som i mitten. Till exempel så har vi, nu ska vi inte räkna medelvärde, vi stryker det. Median av följande femtal, 7, 3, 12, 9 och 6. Vi ställer upp dem i storleksordning. Trean kommer först. 6, 7, 9 och 12. Och då ser vi att mitten är ju nummer 7, så det är medianen. Vi kan ju använda GeoGebra här också. Genom att skriva median. Lista med rådata och så skriver vi in dem. Då behöver vi inte ställa dem i storleksordning utan vi bara skriver den ordning som det var. 7,3, 12, 9 och 6. Och då räknar den ut med medianen som är i mitten. Vi ska ta samma sak igen och räkna median på en lite svårare. Samma sak det här med laget och innebandymatcherna. 20 matcher om de gjorde så här många mål. Beräkna medianen av antal gjorda mål per match. Okej, då skulle vi kunna använda den här storleksordningen om vi vill. Och sen ta mitten. Det kommer att bli ganska mycket att skriva ut. Så skulle vi göra det
så skulle vi kunna räkna så här 20. Ja, då är det ju till nummer. Fast nu har vi ett problem också. Median och så är det jämnt antal. Vad är mitten av 20? Och då blir det 10 på ena sidan, 10 på andra sidan. Så nummer 10 och 11 ligger i mitten. Det vill säga vi räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och 11. Så de här två är i mitten egentligen. 5 och 5. Nu är de samma så medianen kommer bli 5. Men skulle de vara olika då skulle man ta 5 plus och så nästa och så dela i 2 för att få medianen. Men 5 är medianen. Ett lite snabbare sätt på det här än att skriva upp allting, det är att komma fram till det vi gjorde nu, att okej, 20 matcher, så nummer 10 och nummer 11 är de två i mitten. Då räknar vi nerifrån matcher. Det här är ju en match. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och 11. I både match 10 och 11 gjordes det 5 mål. Alltså är medianen 5. Så det tycker jag är ett lättare sätt med en startdiagram. De här är lite luriga. Typvärde. Sista. Och typvärde det är ju den som observation som det finns flest av. Till exempel. En byggmästare ska bygga ett hyreshus och göra lägenheter. Och undersökte vilka typer av lägenheter de ville ha. De ville ha 2, 4, 1, 2 och så vidare. Så typvärde är den som det finns flest av. Och det ser vi ju ganska snabbt att 2 är den som det finns flest av. 5 stycken. Alltså är typvärdet en 2 i det här. Så det är helt enkelt den som det finns flest av. Okej. En frekvenstabell. Frekvens betyder ju antal. Så det är 40 elever som tillfrågas hur många böcker de hade läst sista månaden. Och då betyder det att en elev hade läst 0 böcker. 12 elever hade läst en bok. 8 elever hade läst 2 böcker och så vidare. Så typvärdet då, det är den som det antal böcker som flest elever har läst. Och det är ju 12 är det högsta, alltså en bok i månaden. Det var typvärdet där. Och så har vi samma exempel igen med innebandymatcherna. Det vill säga, vilket är det antal mål som hände flest gånger i flest matcher? Ja, det är bara att kolla på staplarna. Här har vi den högsta stapeln. Alltså är det typvärdet, det vill säga 5 mål typvärdet. Typvärde finns även på GeoGebra. Jag skulle tro att det här är ju minst. Så vi skriver bara typvärde, lista med rådata. Ja, den lista med tal. Då är det bara att skriva in. Till exempel om jag skriver 2, 2, 3, 4. Då är typvärde 2. Den känner jag att det är flest 2. Så det var typvärde. Så lite kort om medelvärde, median och typvärde.